Så, nu ska vi testa den nya banan runt Väsjöbacken. Den kallas även under construction på Strava. Den är väl, tror jag, 3 kilometer lång ungefär och brukar ta lite över en kvart. 16-17 minuter så ungefär. Så nu tar vi ett varv och ser hur det går. Ha det bra! Thank you.
jobbig slutbacke till målet. Men det där var ett varv i alla fall. Det var lite halt idag. Det regnade ganska rejält i morse, så jag vågade inte stå på fullt ut för, men jag försökte lite grann i alla fall. Men jag kände att däcken flög runt en aning. Men kul var det. Det är en grym bana, så ut och kör nu.